Men vi har spelat några år i alla fall tillsammans här, och vi känner varandra sedan tidigare. Vi har spelat i olika grupper innan vi kom tillsammans och började lira. Bara vi tre. Så blev det som det blev. Så repade vi då en jävla... Ja, vi repade en månad, sen så gjorde vi en konsert på Rågsveds fritidsgård tillsammans med Delirium. Sen så ringde jag och satt och kollade i tidningen, så stod det en liten annons. Spela och sjung på grammofonskiva. Så ringde jag dit och sa jag vad det var då. Och han var inte intresserad av att höra hur vi let, utan han ville bara ha våra texter, att jag skulle skicka över dem. Och så sa jag, skicka han tillbaka, så fick vi brev att ni kommer säkert väcka ett ramaskri med era texter, men ring så bokar vi tid i studion. Så fick vi betala 2 500 och åkte över och gjorde en platta där på 4 timmar. Som blev våran första singel. Jobbar ni med någonting annat på dagarna? Ja, Gurra, jag är barnskötare. Jobbar på dagen. Tåström är arbetslös. Arbetslös? Varför det? Ja, jag är arbetsvägrare. Sen några månader tillbaka. Nej, det handlar om att inte ställa upp på... Alltså här, det bästa sättet att krossa samhället är att sluta jobba för. Sen får man väl se hur länge det håller. Det handlar ju om pengar också. Har det låter som heter Tyst för fan. Som det passar.
Tack ska du ha. Kanske undrar varför jag sjunger så jävla mycket då. Jag menar, ibland brukar Fjodor sjunga också. Men så här att Fjodor har ont i halsen. Idag. Men kvällens enda låt. Med Eriksson på sång. Lidsång. Mona Tumba Slimklubb. Zumba Slim Club. Den perfekta människans form. Smål och slimma som en lax. Uppslutningen är helt enorm. Bland den övergöda överklassen. Det som hjälper tar mig fan till. I antifemma propaganda. De vet ju att femma säljer. I skärket ur i fabriken. Jag behöver inte vara. I'm
ska det bli? Jag måste få mer medhörning på den här sången. Okej, skjut en snut. Die.
Ja, det, oh, det blir en låt som heter Profit. Okej, kvällens sista låt. Tillägnat damerna på Östermalm. De kvinnorna och männen med pistagegröna pudlar. Den här låten handlar om vad vi i Ebba tycker om man ska göra med dem. Det är en allsångslåt. Texten går jävligt lätt. Now I wanna fuck your dog. Now I wanna fuck a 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 dog. Now I fuck a dog. Thank you.
så jävla många som har någonting att säga, va, liksom, som inte bara tänker sig själva som popstjärnorna. Jag menar, det är inte alltid att det är den tekniska skickligheten, va, som är det avgörande, va, utan det handlar ju mycket om att ha roligt, liksom. Okej, man måste väl tro på det man gör, va, men att framförallt liksom att det är kul att spela, liksom, och att man inte behöver vara någon stor idol som tjänar massor med pengar för att ha roligt, va, utan det går faktiskt att ha roligt på en massa andra sätt, va. Hela grejen tycker jag är om att liksom ta initiativ själva, va, och göra prylar själva. Som att börja lira och som att försöka fixa egna ställen och göra. Liksom inte vänta på att andra ska fixa grejer åt en. Va? För att då händer det inte ett jävla skit. Va? Utan det handlar om att ta tag i saker och göra det själv. Alltså, för att annars kommer det aldrig hända någonting.